Ett 5K, jag tror det är nytt. Ska vi se vad det blir. Det är ju så spännande med nya Pokémons. Den är ny! Ändrade planer. Det har dykt upp en ny Pokémon på nearby borta vid Lunds nation. Så den går vi och tar. Sen går vi direkt till stadsparken. Varför lite ont om tid här, så vi tar vara på den tiden vi har. Och en ny Pokémon, en ny Pokémon. Jag vet faktiskt inte ens vilken det är, så det ska bli spännande att se. Yeah! Här borta vid denna glasskulpturen så dök nästa nya Pokémon nu. En Dunsparce. En annan rolig grej som ändrat är att om man fångar Pokémonen på första kastet så får man en X-bonus. Ska vi se här. Här är ju nice. Nice 10, curve 10, first throw 50. Som en lucky egg så blir det ju riktigt, riktigt bra. Måste man ju säga fler lucky eggs, men inte heller någon som går och levla. Astonish Dig. Simply Amazes, HP bland AI, nice! Ja, normal type dock. Sweet! Då går vi bort mot stadsparken och ser vad det är för näst där och hur många ankor vi kan hitta. Hur majestätisk var inte Noctowl? 1593! Uff, nu blåser det också. Sorry för det. Ny Pokémon om vi får den också. Det är ju Hutt väldigt vanlig, men den dagen uppgade att Pokémon så det är 5 candy om inte annat. Första försöket, nice! Ah yeah! 1593, Extra Sensory och Psychic. Tråkiga IV-världen, men ändå, nice! Vild Chikorita på nearby här i stadsparken. Och det blir ju vår första start om vi får den. Men inte sista. Det är också en Onix. Vi får se vad det är för nästa. Där spanar en Onix också. Kan vara ett Onix nästa i stadsparken. Det är ju nice då om vi, så vi kan få en med bättre IV-världen. Där har vi den. En vild Chikorita. Hur söt är inte den? Den får en pin-up för dubbel candy. Chikorita! Yes! Vild Chikorita i stadsparken i Lund. Nummer 152. 6 candy. Det är såna här lägen som pin-up berryn är nice. Det är definitivt ett onyxnäst här i stadsparken. Har vi ett kluster uppe vid husmuspokestoppet. 59, det där måste vi använda bär. Den är ju riktigt hög level. Snälla ge oss bara IV-världen också så kommer den Steelix så fort vi har itemet till den. Kul sak, logga in på Mystic-kontot och tog 7 Day Streak på Pokestop och fick en upgrade där. Så det kan vara så att det är väldigt hög chans, eller till och med 100% när man tar sin 7 Day Streak. Strong i alla fall. Väldigt många Swinub här i stadsparken också. Oj, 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 oj. 565. Det här fan Great Ball. Skulle man bara haft ett bär som ökar IV-världen också. Och ett item där man kan rerolla moves. På sina Pokémons. Kanske en TM sen så man kan välja moves som finns i originalspelen. Vem vet, vem vet. Det var inte så bra. Stadsparken är väldigt upplurad nu också. Så det ska bli spännande att se vad vi kan få här bara på kort tag i stadsparken innan vi måste be oss vidare.
Alltså swinab är ju extremt svår att fånga. Det går ju knappt en vanlig pokéball. Nya Clefairy. Ett 5K, jag tror det är nytt. Ska vi se vad det blir. Det är ju så spännande med nya Pokémons. Den är ny! Fanpy, hur söt var den? 12 candy. Ah, gud. Simply Mesa's defense excellent, så okej i världen i alla fall. Alltså det du är ju nästan en ny favorit. Gud, vilken Pokémon. Nu är vi snart så vi kan sätta igång fler ägg också. Tror vi ska kläcka ett till och sen försöker vi synka dem. Yeah, ny Pokémon! Oh my god, nästa nya Pokémon är väl Liberaret, den är Ledian. Flying. Också en lätt evolve såklart, men ändå coolt. En vild Skarmory. Nu börjar det bli löjligt nästan. Oh my god, vi såg en på nearby hemma i morse, så att det var därför vi gick ut. Oj, kolla vad högt upp den är. Så därför vi gick ut, men så upptäckte vi en massa andra nya istället såklart. Men Skarmory är en av favoriterna. Såg den inte alls på nearby eller sighting, så bara dök den upp. Ny Pokémon, Skarmory! 421 CP, så det var ju kast. Men ändå, ny Pokémon. Och en Nato. Ja, en Xato på helt fel håll också, som vi inte hinner ta. För vi måste dra och hämta Sammy och Annika nu och London-preppa lite. Och sen vi kan klippa ihop det här så att ni får en episod innan vi drar till London. Sluta! Dumma Nato! Det är så här regnigt, ruggigt nu, så det ska bli gött att dra till London när det alltid regnar. Nej, men det ska vara 10 grader där, så det är inte dumt. Det tar vi. Vad spanar du, Sammy? Centrets utveckling. Och? Jag vet inte. Du har inte sett den andra? Nej. Den kommer här. En ny Pokémon. Missar du den? Ja. Sunkern. Oh, cool. Den kan evolvas med ett item jag inte har sett innan. Vänta. Finns det itemet ens i koden? Det här var intressant. Jag wow. Fanns förresten den där Ankern. Eller vad den heter. Sunkern. Den. Jag trodde den var faktiskt. Den trodde jag var Nato. Jaha. Oj, oj, oj. Nu kläcker vi en hel drös nya 2-kilometersägg. Lite dålig timing på Coops parkering. Men vad gör man inte? Det här blir spännande för att det här är helt nya ägg. Ingen aning om vad vi kommer få. Alltså det här är, jag skojar inte, det här är den tredje charmander jag får idag på en ny 2-kilometersägg. Det känns buggat. Men jag tar gärna en charmander, så... Tredje idag? Två. Hmm. Dessutom spawn två Ledibar och... Krabby. En Murkrow här. Nice! Fast jag missar Murkrow. Jag tror... Nu kommer nästa, jag tror det sista, jag tror det är tre. Och sen är 10 kvar snart som också är nytt. Mm. Oddish! Bara Jenny. Jag fattar inte vad det är med de här äggen. That's it. Vi återkommer med 10 km snart. Nu kommer det. Nytt 10 km ägg. Vad tror vi du blir, Sammy? Det vet vi inte, för vi vet inte ens vad det är för något. Yes, en ny Pokémon. Aerodactyl. Jag vet, jag ska inte bli besviken. 24 candy. Nu har jag 5. Bite Hyperbeam dock är nice. Strong tyvärr, så okej i världen bara. Men det är inte egentligen. Nej, tänk situationen där man är ledsen. Över en Aerodactyl. Har du spanat en ny Pokémon här? Vi är på väg hem. Sammy såg den på att den spanar en pin... Vad heter den, Sammy? Pinnekuu! Det blev väldigt bra på skånska måste jag säga. En Pinnekuu! Så vi kör runt här och så ska vi ta den. Ni kan kolla här.
Nu kan inte jag se om den kan... Ja, Pinnekul, den var cool. Är det en sten typ, Sammy? Nej, det är en bug. Det var en konstig bug. Ekans på sightings också, det har jag aldrig sett i körningen innan. Maril, kom den. Den har inte spanat den. Jag bara spana den, Sammy. Här, vid Ratatan. Filip, först bugga den. Här spanar, här kom den. Okej. Har vi den? Pinnekul, gud vad söt den var. 39 cp. Alla i familjen får ju fånga den. Nu är vi alla tre. Samtidigt tar jag en ratatan. Som inte är alls spännande. Aje, ny Pokémon! Det var Mary på det också. Men den är borta. Pinnekö! Den var ju väldigt söt. Den såg som en kotte. Kotte-Pokémon. Kotte-Pokémon. Nice, nu drar vi hem och spelar in en avslutning och evolvar en... Har du redan glömt? Ja. Slowking. Så nu är vi hemma igen. Vilken fantastisk första dag av Gen 2. Har fått så otroligt många Pokémon, så otroligt många coola Pokémon, så otroligt många nya Pokémon. Och nu ska vi fira detta med att göra en evolve på den där King's Rock vi fick på vår 7-day streak. Nu har vi fått en 7-day streak även på Mystic-kontot. Så det kan vara så att det är garanterat att få det då. Jag hoppas att det inte är bara då man kan få det. Har ni fått ett uppgraderingsföremål på något annat sätt från ett Pokestop, så skriv en kommentar. Jag har inte fått något annat och varit ute i några timmar i alla fall i Lund. Nu ska vi börja med att evolva en Slowpoke till en Slowking. Nu har jag en på 933 som var högre level, men den har bara 77,8% IV-värden. Så nu tar vi denna Slowpoken här som har 82,2% IV. Jag hade gärna velat ha den lite bättre, men ja, vi kör på det! Ska vi göra det? Ja, vi gör det. Då kommer den här, ny Pokémon! Så ser det ut, de använder sin... Det ser ut som att man använder ett lucky egg, ja. Eller en incense. Nu kommer den, en av favoriterna i dag 1. Fast jag undrar... När jag ställdes mot väggen så tog jag faktiskt Slowking. Förlåt, vad skulle du säga, Sammy? Där är Natun. Jag undrar bara... Kolla! Hur kan en Slowpoke, som utvecklas i Slowbro, som heter Slowking, hur kan det vara Slowpoke till... Enda vägen till Slowking. Confusion Blizzard Slowking. Den är ju så häftig. Frågan om den är bra, jag vet inte. Vi får pröva den i ett gym någon gång. Blizzard, den gör ju bra skada mot Dragonite i alla fall. Så vi får se. Då ska vi kolla lite vad vi har fått idag. Vi kör från namn i alla fall. Och sen ska vi se om vi kan ta och evolva någon av de nya också. Så. Kör vi från början. Wild Azumarill, jätteroligt. Det är också en favorit och den är ju så söt. Med Bubble och Play Rough. Underbart roligt. Jag har ingen Azumarill. Sen fick vi vår första starter i stadsparken, en Wild Chikorita. Använde ett av de nya bären och fick där med dubbel candy och sex candy. Jag har inte heller Chikorita. Dunsparce, nice. Går inte att levla, så det är, ja. Jag fick inte dansbart, men jag fick Ferret. Aj, vild dessutom. Sweet! Och apropå den så har vi tagit tre vilda Ferret här idag. Hut hut, några stycken. Ja. Inte så att det räcker att evolva. Inte jag heller. Jag så snart vi har en Hoppip. Ja, inte Hoppip. Men Ledian. Två vilda Ledian. 52 candy. Så då ska vi se om vi kan evolva en Ledibug också. Jag har också Ledibug. Simply Amazes Attack Excellent. Det kan nog bli den. Jag har faktiskt min Red Bow på denna. Och jag har en Ledibug. Ja, vi kör på den. Den är decent. Ledibug evolve coming right up. 25. Man kan inte finnas någon ny Pidgey Evolve direkt som kostar 12. Jag tror jag har sett i alla fall. En ny Pidgey Evolve? Den är fräck.
Lediana. Fräck och söt. 849, nej. Struggle Bug Bugbus. Det är ett rätt bra moveset, tror jag. Det enda moveset, jag sa. Det kanske man kan ha när man ska maxa prestige. Det är bugbite och bugbus. Vi får ta och städa upp lite och slänga. Mantine tror jag är en i Lundagård. Har inte sett någon annan. Vet inte om den är rare. Det går inte heller att levla, vilket är lite tråkigt. Jag har inte den. Meryl, tre stycken. Jag har inte heller Murkrow verkar vara väldigt, väldigt vanlig. Ni ser hur många vi har tagit. Ja, jag är en. Får vi ihop en NATO-volv? Ja, det får vi. Ska vi se om vi har någon bra IV-värden där? Don't do. Vi kör en NATO här. Inte jättebra IV-värden. Jag har någon som är lite bättre strong, men jag kör på hög CP istället. Jag tror inte den kommer vara superbra. Så att det är mest för att få en ny Pokémon. Mm. Sen är den så pass vanlig så att får man en simple amazing så kommer den att evolva flera sen. Vi har sett den på sightings nearby ett par gånger i alla fall, Xetus, efter den är nog inte superovanlig. Men den är fräck. Mega fräck. Och det är en ny Pokédexen. 1567, den blir ändå rätt stark. Air/Future Sight, intressant moveset. Psychic Flying. Mm. Det kan nog bli en ganska bra... Ja, det kan det nog bli. Ska vi se vad jag är med och fått för roligt. Vild Noctowl, jag tyckte den var väldigt cool att fånga vild. Den är snygg. Noctowl är faktiskt en bra Pokémon. Sen har vi favoriten och den nya buddyn, Fampi. Den är nästan en ny Gen 2 favorit. Hur söt är den? Och den kan vi evolva sen. Vi får bara gå. Jag kollar inte hur mycket man behövde gå faktiskt. Ja, hutut. En 3 kilometer. Ja, 1 kilometer på hutut. Hutut. Går vi tillbaks? Där är min nästa. Många Pokémons. Det var 560. Så har vi den vi tog precis på vägen hem, Pinneko. Jag har inte sett en enda på varken sightings eller nearby i Lund, så jag vet inte om den är ovanlig. Men man kan jävla den, så jag fick den söt är den också. Det var faktiskt jag som hittade den. Det var några tag. Sen var det där det var liksom buggigt. Det var liksom bara så de här ringarna. Men Pokémon var inte där och det var Pinneko. Kommer det en centret här också? Vi kan göra flera stycken, men vi har en centret. Där har vi tagit 3 vilda. De var Simply Amazes också, så det är nice. Och dessutom så tog vi, jag tror det var en centret, som blev en ditto. Som ni kommer att se eller har sett i filmen redan. Och jag gör det också. Ska du också göra det? Coolt! Får vi en dubbelval här då? Några 4 kan du göra massor! 13,95 för ett. Quick Attack Hyper Beam, det känns rätt bra. För jag fick en vild. Oj, vi har någon slänga där också. Jag säger också sweet. Skarmory, vild. Mhm. Tyvärr, lågt CP, dåliga djurvärden, dåliga attacker. Sneasel, Sneasel lilla, det är ju en elegant tösarbit det här. För kolla vilken generation den uppgraderingen ligger i. För det är ju något som är bra till exempel i Pokémon Duel. Vad är det Weevil den blev? Jag vet inte, jag har aldrig sett utvecklingen av Sneasel. Så har vi Spinarak 39. Har vi så många så vi kan... Jag har bara 9 Candyman. Det är en bra Pokémon och vanlig dessutom. Ja, den är väldigt vanlig. Oj, här kommer nästa. Här kommer en cool Pokémon som nästa. Nu ska vi se. Spinarak 51 Candy. Evolve! Nice! Hoppas jag kan göra en morv, då kan vi också evolva några. Ja. Det kommer några sådana i London också, ska ni säga. Ja. Yeah. Oh yeah, ny Pokémon! Dessutom nästa är utvecklaren. Den såg vi på radar, etta på väg någonstans. Ariados från Luma. Ariados. Jag tror att den är från Lund, men att den har tagit från Lumma.
Poison Sting, Shadow, Sneak. Känns sådär. Sen har vi så Swinub. Så utvecklingen på Sakin. Kör vi nog på den också. Ja, de var ju rätt tuffa att fånga. Men det var ju kopiösa mängder i Lundagård. Alltså extrema mängder. Ni Simple Maces. Nice. Då är nog Simple Maces någonstans också. Så vi tar den nästa gång. Nej, den är ju också fräck. Ny Pokémon in i Pokédexen. Det som... Jag tror det är Mam. Horton 51. Pillerswine. Snowpowder Avalanche. Här har vi också en ny Dragonite Killer. Typ. Den har jag ingen mer. Jag fick inte så jättemånga, men... En, två. Tre Wooper fick vi. Wooper, Wooper, Wooper. Och vi såg en på radar på väg till skolan. Ja, det gjorde vi. Och vi spanade också en match. Det var då min sjön. Sen har vi tre Janmar. Jag tror fortfarande att det är det som är nästa till Lundagård. Vi får se om fler har... vi får se om fler har... ja, får man rapportera på Silph Road. Om det nu är så. That's it. Vilken episod. Imorgon så kör vi Evolves på generation 1 till 2 och gen 2, så att det kommer att bli ett superspännande avsnitt imorgon också. Mm. Gilla, prenumerera, skriv en kommentar så stöttar ni kanalen, så hörs vi igen snart. Nu går vi till London. Hej. Vi ska försöka att få upp någon episod också. Det kanske inte blir varje dag, för vi ska ju vara där och njuta. Det är ju semester liksom, eller ja. Så hörs vi inte innan, så... Hej, hej! Hej, hej! Tack för att ni kollade, ni är bäst.